Tjena John! Tjena! Vad gör du? Ute och fiskar asp idag. Nice! Det är riktigt coolt att vi har den här arten och det är en riktigt doldis för de flesta sportfiskare. Och fisket är extremt visuellt. Man ser dem jaga löja i ytan så det bara smäller liksom. Cool, alltså. Jag kan säga så här, jag är riktigt fascinerad av det här.